Hej, varmt välkommen till ett ännu ett spännande seminarium från Digitala stadsutvecklingsdagarna. Idag är det Bioteria som har ett seminarium tillsammans med Digitala stadsutvecklingsdagarna. Och vi ska prata, eller snarare ställa oss frågan, gör vi tillräckligt för att gynna nya miljöinnovationer inom VA, alltså vatten och avlopp? Det är det vi ska prata om. Det här seminariet är, som du märker och vet, ett digitalt seminarium, webbsänt seminarium. Jag ska berätta att vi som är på plats här inne, vi är inte mer än 8 personer i lokalen. Vi kommer också att placera oss på ett sätt så att vi gör detta i enlighet med riktlinjerna från Folkhälsomyndigheten och andra myndigheter. Och vi försöker hålla koll på det hela tiden. Var och en som talar här också fått sätta på sig mikrofonen själv och sådana saker. Och vi gör det här för att någonstans i den tid vi lever i nu så är det inte behovet mindre av kompetensutveckling och att driva samhällsfrågor framåt, utan snarare minst lika stort. Så att idag så hoppas vi kunna bidra både till att leva efter de restriktioner som finns, men också driva en viktig samhällsfråga framåt. Jag heter Per Ankersjö och jag ska moderera det här seminariet idag. Det ska bli jättespännande, för jag själv är väldigt intresserad av vattenfrågor, inte minst. Jag har tidigare jobbat med i politiken i vattensammanhang i VA-branschen. Och det här är ju en av de allra viktigaste miljöfrågorna, men också andra typer av frågor vi har att brottas med framöver, inte minst inom kommunerna. Men jag skulle vilja säga att det här är en fråga verkligen för hela samhället. Både en ekonomisk fråga, men också en miljöfråga. Och lite mer av det här ska vi komma in på i diskussionerna senare. Först ska vi få ett exempel på innovationer och vad som är på gång. Det handlar både om bioteknik och om digitalisering på en gång. Sen ska vi få höra ifrån branschorganisationen Svenskt Vatten om hur det egentligen är ställt med VA-branschen idag, vilka utmaningarna är framöver, de här som jag nämnde inledningsvis här. Och sen ska vi ha en paneldiskussion med representanter från olika delar, olika aktörer som alla på olika sätt är en del av den här diskussionen och en del av lösningen, skulle jag säga. Varmt välkommen till detta webbsända seminarium som sänds på YouTube just nu och även på Facebook. Vill du vara med och kika så är det de här kanalerna du tittar på, och funkar den ena sämre än den andra så kan du hoppa däremellan. YouTube-länken har du fått, du som har anmält dig. Du som tittar nu kan också skicka den vidare till kollegor och andra under seminariets gång, eller sociala medier, så blir vi ännu fler som tittar. Men just nu så är vi en hel del som tittar och det är jätteroligt att det är så många här. Vi kommer också att kunna distribuera den här filmen från seminariet efteråt. Så att är det så att du känner någon som borde se det här seminariet, så finns det chansen för dem att titta på det i efterhand också. Det kommer vi sprida i de kanalerna som vi skickar ut det här i just nu också. Så är det denna tid. Det är nya möjligheter med detta också. Vi får titta över hela Sverige, vilket man kanske inte alltid har när man har den här typen av seminarium i Stockholm i vanliga fall. Så det finns även fördelar med den mycket märkliga tid vi lever i just nu. Vi ska ge oss ett kast med seminariet på direkten, och första punkten på vår agenda är att vi ska få den här inspirationsdelen ifrån Bioteria, som är alltså med och arrangerar det här seminariet, Bioteria Technologies. Och under rubriken Den smarta och hållbara staden med hjälp av bioteknik så ska Bioterias vd Niklas Axelsson nu komma fram och prata. Välkommen fram, Niklas. Tackar, tackar. Och där är din plats. När vi lever i denna tid. Så, tack Per. Snabba svaret på den här frågan kanske. Ja, jag tycker vi har blivit mycket bättre. Under de 25 åren som jag har jobbat i VA-branschen så är vi på väg åt rätt håll. Tveklöst. Jag heter Niklas Axelsson. Jag är vd och grundare för Bioteria. Och vi på Bioteria känner hopp. Stort hopp. Hopp av flera skäl, men framförallt för att vi ser att det finns massor med olika tekniker, inte bara våran, som finns där ute, som är tillgänglig, som om vi bara byggde in den i samhället tillräckligt snabbt också skulle fixa till många av de miljöproblem som vi står inför. Vårt hopp på Bioteria är något vi kallar för Bioconcept City. Bioconcept City är vår konceptstad där uppkopplad och smart bioteknik omvandlar avfall till råvaror och pengar inne i staden. Och också möjliggör att vi kan recirkulera vatten så att vattnet kan komma tillbaks. För vi tycker inte det är hållbart att fortsätta bygga på det sättet vi gjort. Det vill säga ta råvaror,
utifrån långt kanske och ta in det i staden tillsammans med vatten och sen bara skicka ut det på soptippar eller ner till reningsverk och reningsverken blir överbelastade. Utan vi behöver jobba smartare om vi vill verkligen nå den här hållbara staden. För oss innebär det att med hjälp av bioteknik som blir smart och uppkopplad så kommer vi kunna cirkulera det här avfallet i staden och omvandla det till råvaror. Bioteknik är en sån teknik som på ett resurseffektivt och snålt sätt kan just göra det här. Ska vi gå in på och titta lite mer på. Men om man ska börja bygga en stad, särskilt en hållbar stad, så måste man börja någonstans. Och man måste börja med det som ligger under staden, man måste börja med avloppet. Så när vi började titta på vad kan vi göra, vi hade hittat en bakterie 1995, så kan vi säga vad kan vi göra med den här? Och insåg ganska så snart att fett är ju ett av de största problemen vi har idag. Om vi inte löser problemet fett så kommer vi inte också kunna cirkulera de här avfallet i staden. Utan fett är så pass klibbigt och ställer till så pass mycket så att vi måste göra någonting. Det här är ingenting nytt. Utan även när romarna skulle bygga städer så började de också bygga ett avloppsledningsnät. Och även på romartiden, det finns en bok skriven om det här, där även på romartiden så ser ni här att det blir stora fettbeläggningar på de här rören som alltså är över 2000 år gamla. Så det är ett gammalt problem. För fett kommer in i samhället och fett ska ut ur samhället. Det som går via magen bryr oss inte om just nu. Det är ett annat typ av problem. Det är ett hälsoproblem. Utan tittar vi bara på samhällsproblemet fett. En del av det här fettet går upp i ventilationskanalerna och ställer till med problem. Problemet där uppe kallas att vi måste sota så att vi inte kan utnyttja värmen ifrån luften. En del av det här fettet går ut i avfallsutrymmen och ställer till med problem. Idag har vi valt att fokusera på att prata på det fettet som går ner i avloppssystemet och ställer till med stora problem. Fett är oerhört kostsamt för samhället. Det är någonting som sliter jättemycket på miljön fast man inte kanske är medveten om det. För fett i sig är ju inte någonting som är farligt utan det är fettets beskaffenhet som gör att det ställer till med massa problem. Och vi får en ohyggligt massa olika driftproblem som vi tycker är onödiga. Bryter vi ner och tittar på det här så handlar det ungefär om 7 miljarder kronor varje år som vi slösar bort på det sättet vi väljer att hantera fett. Om vi omvandlar det här problemet fett till energi så motsvarar det ungefär 6,11 terawattimmar. Alltså en ohyggligt massa energi som går åt eller går förlorat för att vi hanterar fett på vad vi tycker är ett lite gammalt modigt sätt. Och så får vi en massa onödiga driftproblem som vi inte behöver ha idag 2020. Om vi skulle försöka, men så här, myndigheterna sitter ju inte på sina händer och gör ingenting utan man försöker göra någonting. Och redan 1884 så uppfanns den första fettaskiljan. Då hämtade man fettet med häst och vagn. 110 år senare, strax innan vi började titta på vad vi skulle kunna göra med den här fantastiska bakterien vi hade hittat, så inser vi att det har inte hänt någonting. Fettaskiljen såg i princip likadan ut. 7 innovationer på 110 år. Ni kan bara tänka vad som hänt under kommunikationen. Från morse nästan till smartphone. Och ingenting hade hänt på fettaskiljen. Skulle vi försöka mappa in det här problemet med fett i en graf där vi har problem och vi har pengar och miljö på y-stapeln och så tiden på x-stapeln så ser vi att trots att vi har börjat jobba med fettavskiljning och tömma fettavskiljare så ökar det här problemet med fett i samhället varje dag. Problemet blir större. Och en av orsakerna är att det finns en väldigt stor okunskap kring vad är fettavskiljning och hur gör vi det på bästa sätt. För att en fettaskiljare ska fungera så behöver den vara rätt storlek, den behöver vara konstruerad på rätt sätt, den behöver installeras på rätt sätt och när vi väl har gått i mål med att få ner den här fettaskiljaren i backen så måste vi också sköta om den. Leker vi med tanken att vi får den perfekta kunskapen så får vi genast ett nytt bekymmer och det är ett transportproblem. För helt plötsligt så måste vi åka till den här fettaskiljaren med det här stora dieseldrivna fordonet och tömma fett. Helst varannan vecka eller minst en gång i månaden. Det tycker vi är onödigt. Det vill vi gärna utmana och det är det vi har försökt utmana i många år. Vi tycker att vi ska tömma en fettaskiljare ska
först i grunden vara en fettavskiljare som avskiljer fett. Det är jätteviktigt. Och sen tycker jag att vi ska försöka tömma den här när den behövs tömmas. För de här transporterna, det är ju inte mellan städer, utan det här är inne i städer. Och det är nästan 2 miljoner tunga transporter. Så det vill vi kika på. Så 1995 så introducerade vi bioteknik i fettavskiljaren. Ganska snart när vi började jobba med vår bioteknik så insåg vi att vi behövde sköta om vår bioteknik för att det skulle funka. Så vi utvecklade drift- och underhållsprogram. Med det så insåg vi att vi behövde ta hand om hela fettavskiljaren för att se hur funkar den här. Sköta om den också. Och då började vi bygga ganska rask takt på massa kunskaper om vad som funkar och inte funkar. Så det vi har gjort är att försöka, och helt plötsligt så blev vi också ett produkttjänsteföretag. Vilket jag tror, om vi kommer in till debatten, så kan vara en av de utmaningar för alla branscher att hantera. Hur jobbar man med ett företag som jobbar med en produkttjänst? Inte bara med en produkt, en pump eller en pumpstation. Om vi leker med tanken att vi skulle kunna zappa in, nu går ju inte det här för allting tar ju tid. Men om vi kunde zappa in biotekniken i alla fettavskiljare i hela Sverige redan 1995. Då hade vi ganska snart knäckt den här kurvan. Den hade fortsatt lite uppåt för fett är ett stort eskalerande problem. Men vi hade knäckt kurvan en hel del. Nu kan vi inte göra det, det tar tid. Det finns någonting som är bra med att det tar tid ibland också. Men vi är inte riktigt nöjda. Och idag är en stor dag för Bioteria. För idag ska vi lansera världens första uppkopplade fettavskiljare med biologisk rening. En fettavskiljare vi kan ha koll på 365 dagar om året, 7 dagar i veckan, 24 gånger till. Full koll på våran fettavskiljare. Vi kallar det här nya produkttjänsten för oss som vi kallar för Smart Bio Remote. Vi kopplar alltså upp både fettavskiljaren för att ha full koll på fettavskiljaren och vi kopplar upp den biologiska processen. Så 2020 så lanserar vi då Smart Bio Remote, vilket gör att vi kopplar upp fettavskiljaren så att vi fyller den fullt med olika typer av sensorer. Det har varit ett långt arbete, det har tagit 6 år och kostat väldigt mycket pengar att hitta sensorer som pallar med den här tuffa miljön som finns i fettavskiljaren. Men vi har massa sensorer som samlar på sig data om biosystemet och fettavskiljaren. All den här datan samlar vi på internet i en kundportal eller en webbportal på, där vi har våra anläggningar. Där vi samlar på oss massa information. Vi använder det här för vår drift och underhåll. Men vi låter också våra kunder titta på det här så att de förstår och ser hur sina fettavskiljare mår. Och vi låter VA-verk runt om i Sverige titta på de fettavskiljaren som finns i kommunen. Så att man har fullt transparens. Och här på bygger vi på kunskaper som en utmanande sak med fettavskiljare. Att man vet ju aldrig riktigt hur den sköts om. Och här ser vi nivåsensorn som känner av att det är, vi ligger på en normkurva. Man ser till och med när man diskar, nivån går upp lite grann. Och så kommer vi och vi ska tömma fettavskiljaren. Någon ska tömma den. Tömning sker. Men vad vi ser här är att det inte blir fullständig tömning utan ungefär 18 cm från botten så slutar den tömmas. Och sen för att en fettavskiljare, det här är ett problem, det här måste vi ta hand om. Och för att en fettavskiljare ska funka så måste vi återfylla det med vatten. Och här ser vi att själva verksamheten har återfyllt det här med vatten och att det inte sker precis vid tillfället som man tömmer. Vilket betyder att vi tappar funktion i den här fettavskiljaren. Sånt kan vi ha koll på, sånt kan vi samla upp i den här webbportalen så att vi kan åtgärda såna här typer av problem och följa upp. Vi kan även titta på hur mycket bioprodukt som är kvar, hur vår bioprocess funkar så att vi ser att vi får fullgod nedbrytning av fettet och kan helt enkelt få massa inputdata till vår drift och underhåll. Men det som vi tycker är särskilt intressant, ännu mer intressant ovanför det, det är att när vi väl börjar koppla upp fettavskiljaren till den här stordatorn och börjar behandla stor informationen så får vi också, vi effektiviserar inte bara det arbetet vi gör i fettavskiljaren utan vi kan helt plötsligt börja prata med andra system, med diskmaskinen kanske så att diskmaskinen berättar för fettavskiljaren att nu kommer nytt diskvatten och så kan vi anpassa biologiska processen. Vi kanske kopplas upp till bokningssystemet som gör att vi vet att ikväll kommer 300 gäster och ska äta kyckling och så kan vi anpassa den biologiska reningen.
Ganska snart så kommer vi även kunna prata med pumpstationerna efter fettaskiljan. Så de vet vad som händer. Och i slutändan kanske prata med reningsverken. När vi har en hel stad uppkopplad så får vi ju flödesinformation som är jätteintressant för ett reningsverk att få reda på. Och så bygger vi ihop den här världen och så blir vi smartare. Och i slutändan så kan vi då börja titta på det här på riktigt. Att ta det avfallet, det vi kallar för avfall. Vi har fokuserat på avfallet fett. Fett ska naturligtvis inte brytas ner fullständigt i slutändan. Utan fett är en jättefin resurs som vi ska göra någonting med. Det kan man med hjälp av bioteknik också omvandla till en råvara. Och dit är vi på väg. Och det är det den här uppkopplade biotekniken skapar förutsättning för. Och det går jag med annat avfall också. Så att idag är för oss första steget. Vi har jobbat med biotekniken länge. Biotekniken har redan tagit bort ungefär 0,5 miljard tunga transporter sedan 1995. Vi har redan sänkt kostnader för samhället med 1,5 miljarder på de här 20-22 åren som vi har jobbat. Det tycker vi är jättebra. Men vi vill göra ännu mer. Vi måste göra det tillsammans. Så idag tar vi första steget mot det vi kallar då för Bioconcept City. Tack. Det var min lilla miljöinnovationspresentation. Tack så mycket, Niklas. Och du kommer komma tillbaka i panelsamtalet som vi ska ha senare. Tack så mycket. Vi ska ta fram Per Dahlhjelm som är också vd, men inte på Biotera utan på branschorganisationen Svenskt Vatten som nu är på väg. Och vi gjorde en coronasäkert möte här dessutom. Medan ni håller det här exemplet på miljöinnovation i färskt minne så ska vi titta på den stora bilden för kanske det perspektiv som många kommuner sitter och har just nu som ju har det största ansvaret när det gäller VA och framtiden och vilka utmaningar vi egentligen har framför oss. Varsågod Per. Stort tack. Som sagt, Per Dahlhjelm heter jag, vd på Svenskt Vatten. Och som Per var inne på så de vi representerar, det är ju alla VA-huvudmän i Sverige. Och vilka är det då? Jo, det är kommunerna. De som har ansvar för att producera vattentjänsterna då. Och vad är vattentjänster? Jo, producera dricksvatten och leverera det då hem till dig. Det är att ta hand om reningen, alltså rena vatten. Det är vatten som du släpper ifrån dig. Men också dagvattnet, det vill säga det som ramlar ner uppifrån, att hjälpa till att hantera det. Det kan man säga VA-tjänsterna sammanfattningsvis. Och vad gör då Svenskt Vatten? Jo, vi har inga egna reningsverk och vattenverk utan det är våra medlemmar som har. Så att det är de vi ska skapa förutsättningar för att kunna vara hållbara i leveransen av sin tjänst då, och att du ska få vatten i slutändan. Vi jobbar via bygga kunskap, alltså forskning och utveckling, förmedla kunskap, kunskapsförmedling, utbildning av branschen och så vidare. Publikationer, alltså standardiseringsarbetet, sätta branschstandards inom branschen så att man gör ungefär lika där man ska göra lika. Så att två rör faktiskt passar ihop, det kan vara vettigt när man ska byta ut en del av det. Och det sista är att jobba med policy och policyutveckling och påverkansfrågor. Vi hjälper både regering och riksdag och även nere i Bryssel för att se om vi kan hitta förutsättningar som skapar förutsättningar för VA-huvudmännen, men också kanske innovationer då, på sikt. Jag tänkte gå in lite grann på förändringstrycket i branschen, lite så här övergripande. Och sen så tänkte jag att vi ska dyka ner lite grann i behovet av investeringar som vi ser framför oss. Vi har ganska nyligen släppt en investeringsrapport. Så lite läget i branschen helt enkelt. Och hur är då läget då? Jo, det är ganska bra ändå får man ju säga. Alltså, du får ju vatten i kranen där hemma och vi får ju vatten och det funkar. Men om man kikar lite grann framåt så finns det en hel del utmaningar. Om vi börjar i det vänstra hörnet här, från mig sett i alla fall, så är VA-anläggningen, den här gammal infrastruktur. Och den byggdes på 50-60-talet. Och vad hände då? Jo, men det var ju miljonprogrammen som byggdes upp. Det skulle liksom till städerna expanderade, det var Carlsons tysta vår. Och det var liksom både ett miljöperspektiv, kanske inte ett hållbarhetsperspektiv, men ett miljöperspektiv. Plus att man behövde få, ja det var växande städer helt enkelt. Och 50-60-talet så byggdes det här. Så gamla anläggningar som vi måste behöva fundera på hur vi ska ta med in i framtiden. Klimatförändringarna. Ja, de eskalerar, det vet vi om. Det blir mer vatten och mindre vatten. Och de här ytterligheterna, de dras isär. Så att våra system måste kunna klara de här ytterligheterna.
och anpassa sig efter det, den hållbara staden då framgent. Regleringen. Nu är det ju faktiskt så, även fast vi inte upptäckt det alla gånger, så Sverige är ju faktiskt med i EU. Och när man pratar miljölagstiftning så är väldigt mycket av den börjar faktiskt i EU. Och sen så landar det ner nationellt och lokalt i förutsättningar. Och det här är ju krav som hela tiden liksom trycks på. Så att det här är också en utmaning. Hur kan vi anpassa oss och få en effektiv miljölagstiftning? För det är inte minst det är ju viktigt. Vi vill ha pang för pengarna så att säga. Nytta. Urbaniseringen. Vi blir fler och färre samtidigt. Hur hanterar vi det? Den hållbara staden. Digitaliseringen. Hur får vi ordning på det här med kanske utveckling av nya tjänster för dig så att du faktiskt kan i realtid se hur mycket vatten du förbrukar och möjligtvis kanske också stänga av kranen lite tidigare eller åtminstone när du borstar tänderna. Säkerhet och robusthetsfrågorna. Och inte minst nu kanske i corona så blir det tydligt att det satte press på hela livsmedelsförsörjningskedjan. Men också det geopolitiska läget som kanske gör att vi måste ha span och koll på vår infrastruktur som faktiskt är kritisk. Det finns inte en skola, inte en vårdinstitution som klarar sig utan rent vatten. Vi ska väl också säga det, utifrån säkerhet så kan man ju hänga ihop lite grann med miljöfrågan också. Men ett kemikaliesamhälle, det är klart att det också sätter tryck och förutsättningar för vilken typ av vattenrening vi ska ha. Vilken typ av produktion vi ska ha när vi producerar fram våra varor som i slutändan sen kanske ska återvinnas eller återcirkuleras. Allt det vi sätter på marknaden, det på något vis påverkar VA-systemen också i någon mening i slutändan. Det här är spelplanen. Ganska läcker. Två stora kretslopp med staden i mitten. Där ena handlar om att producera vatten. Och det tar vi såklart ifrån grundvattnet eller ytvattnet. Producerar vattnet, skickar in det i staden. Därifrån så kommer avloppsvattnet ner till reningsverket. Som man faktiskt skulle börja fundera på om det är ett återvinningsverk. För därifrån så produceras det värme. Det produceras näring och mull tillbaka till landsbygden för att jorden ska kunna växa bättre. Det kanske finns ett returvatten här någonstans till någon som ska ha en pool. Och istället för att man tar poolvattnet ifrån vattenverket så kanske det är så att man kan ta det härifrån. Så rent är det faktiskt. Och faktiskt är det så att de som drack vatten i morse förmodligen har druckit någon annans. För det går faktiskt, det här är det stora kretsloppet. Vi återanvänder vårt vatten. På den här spelplanen så finns det många, många aktörer. Bara om vi kikar på liksom, myndighetsstrukturen så är det här några av de myndigheterna som i Sverige har liksom olika typer av ansvar eller ingångar i vattenfrågorna. Plus det ska man ju se att på den här sidan så kanske vi har hela landsbygden och dess aktörer. In i stan så vet vi att här har vi precis haft ett exempel på Bioterra när de beskrev sig själv som en aktör in i stan. Så att på den här spelplanen så är den ganska komplex. Den slår igenom hela samhället. Och det gör ju också att orientera sig här, vem som har vilken boll, kan vara lite lurigt ibland faktiskt. Och mitt i det här, EU. För de beslut man fattar i Bryssel, någonstans så landar de faktiskt i skolorna i Sverige. Så det måste vi också ha koll på. Vart är vi då på väg om man ska göra en liten spaning? Jo, traditionellt sett så kanske vi har pratat om det här. Eller hur? Läge, den hållbara vattenförsörjningen där vi pratar om de här vattentjänsterna som jag var inne på tidigare. Leverera vatten, rena vatten och hantera vattnet, alltså dagvattnet. Men tittar vi framåt så står vi nu och ska investera massor med pengar och då är det ju samhällstjänsterna vi är ute efter. Inte bara vattentjänsten utan även hur vi kan vara en näringsproducent, hur vi kan vara en energiproducent och få de här kretsloppen att faktiskt bli cirkulära på riktigt. Alldeles nyligen så släppte vi en investeringsanalys eller en analys av investeringsbehovet i VA Sverige för att på något vis blicka framåt. Vad är då behoven? Om vi byggde grejerna här på 50-60-talet, vi vet att vi är på väg att bygga mer hållbara städer, i alla fall är det intentionen. Vi har klimatet som sätter tryck på vattenfrågorna som helhet och miljöfrågorna i stort. Vad behövs då? Och då blir man lite ödmjuk faktiskt. Årliga investeringsbehovet från 2020 till 2040 är 23 miljarder kronor per år. Det är 460 miljarder kronor under en 20-årsperiod. Det är jättemycket pengar.
Idag så investerar vi ungefär 16 miljarder per år. Och då hör ni rätt här. Vi behöver investera 23, men vi idag investerar 16. Det är ett investeringsglapp på 7 miljarder som vi då per år tappar. Och det är klart att som med all infrastruktur så är det ju så att det håller ju alltid lite till. Men hur länge kan vi vänta innan vi faktiskt vågar ta de här lite större besluten då? Kostnaden för kommunalt VA, det beräknas öka till nästan 40 miljarder per år då, till 2040. Och det här är pengar eller i dagens penningvärde, så att inflation och sånt är inte medräknat i det här. Och kanske lite tekniskt då, men kapitalkostnaderna, det är alltså det att de anläggningar som vi byggde på 50-60-talet, de finns faktiskt inte. Eller jo, det gör de ju. Om vi går ut och tittar på dem och känner på dem så finns de. Men i bokföringen så finns de inte. För att de är avskrivna så länge. Så att det här är pengar som måste tillkomma, så att säga. Vilket gör att både lån och räntor och så vidare måste hanteras framgent. 4 öre litern kostar ungefär vattnet i snitt idag. Det är ju VA-taxan som då behöver faktiskt fördubblas under den här perioden. Och det varierar väldigt mycket lokalt, ska vi säga. Varje år så gör Svenskt Vatten något som vi kallar hållbarhetsindex, där vi liksom tar temperaturen på VA Sverige. Hur är statusen? Och den dagliga leveransen, där visar alla våra undersökningar på att den är ju klockren. Kunderna är nöjda och det är faktiskt det kommer vatten i kranen. Ett färskt, lokalproducerat livsmedel in i ditt, inte vardagsrum kanske förhoppningsvis, men i alla fall kök. Men kikar vi på de här parametrarna som är på längre sikt. Om man har en förnyelseplanering, om man har en nödvattenplanering, ja, då ser det betydligt skakigare ut. Och det är också ett tecken på vart de här pengarna egentligen behöver satsas då. Nu är det lite små bilder här, eller små siffror som kanske är svåra för er att se då. Men hälften av de här 23 miljarderna handlar om reinvesteringar. Alltså faktiskt ta hand om det systemet vi redan har idag. Och de här ytterligare dryga 40% då, det handlar om nyinvesteringar. Alltså vi behöver göra nya saker. Och det är klart, ska vi göra nya saker nu för 23 miljarder per år, 460 miljarder svenska kronor under 40 år, eller 20 år, ursäkta, utspritt på en 20-årsperiod, så vore det ju tusan om vi inte gör det på ett fiffigt sätt. Vi vill investera oss fram, in i framtiden, inte kanske bara fixa det vi redan gjort, alltså gamla lösningar. Och här kommer ju faktiskt forskning och utveckling in som ett jätteviktigt perspektiv. Ska man börja sammanfatta det här då lite grann? Jag kan hoppa vidare faktiskt. Den här är lite spännande för den kan vi inte låta bli att titta på. Det är så att det här är kostnaden för taxinivåerna. Vad det faktiskt kostar att få den här tjänsten, att någon tar hand om ditt avloppsvatten och får en dricksvatten. Den här, under 5000 eller 5500 kronor för en normal villa. Det här är alltså kommuner utspritt över och det här är kostnaden i VA-avgiften. Det här gänget som betalar lite. Det är de stora städerna. 75% av de som ligger här, alltså som den billigaste VA-taxan i Sverige, det är de som har tätorter större än 75 000 invånare. Medan de som betalar mest, som ligger här borta, 10 000, ja, då är alla de här som ligger här, 39 då i det här fallet, det är tätorter som är mindre än 16 000. Och då kan man ju fundera på nästan att VA Sverige håller på att dra sig isär. Alltså bor man på landsbygden och har, eller i mindre städer, så har man alltså en dyrare skatt kanske ibland och skiljer faktiskt 300% eller VA-avgiften. Och ha då tanke att vi vill dubbla den här och att vi har ett jättebehov framåt av att faktiskt investera i nya infrastruktur som det här handlar om. Så kan man fundera på om det här är riktigt rätt och riktigt då, rent fördelningspolitiskt mässigt. Just nu är vattnet billigt, men om vattnet blir dyrare. Så, tendenser och slutsatser. Vatten och avloppstjänster har väldigt god status idag i Sverige. Vi har en väldigt bra råvara, alltså vatten som råvara. Det krävs omfattande investeringar på sikt för att vi faktiskt ska kunna fixa det här. Trycket på vattnet som resurs, det ökar. Och då tänker jag på klimat och att faktiskt det blir vattnet varmare, så blir det också svårare att producera dricksvatten till exempel. Att vi faktiskt vill göra en rörelse från att bara leverera vattentjänst till att leverera samhällsnytta, de här cirkulära systemen.
Och att samverkan nog är nyckel i det här. Då menar inte jag samverkan bara mellan VA-organisation utan samverkan mellan andra aktörer för att se hur vi får ut bästa möjliga nytta ifrån det här systemet. Pengar, personal, organisation. Och i det här begreppet så finns det ju liksom kompetensmassan, alltså personalkompetens. Mm. Stort tack. Tack så mycket Per. Då ska vi ge oss in i panelsamtalet och väga ihop de här olika inputsen vi har fått. Så att om Per, nu ska vi göra det här, det är så här lite pusslande här. Per tar sin plats där och så har vi Niklas kommer tillbaka här och Maria kommer tillbaka hit också. Ursäkta min otydlighet. Niklas där, Maria där. Och Maria heter Antonsson efternamn, är miljöpartist ifrån Stockholm och ordförande i Stockholm Vatten och Avfall. Varmt välkommen. Jag ska också snart presentera den här flanken. Jag ska också säga att på länk har vi Markus Selin som är en av de här riksdagsledamöterna som kan vattenfrågor. Tack så mycket för att du är med. Du är socialdemokrat och sitter i miljö- och jordbruksutskottet bland annat. Och brukar vara med och diskutera vattenfrågor. Tycker vi är roligt. Sen har vi Annika Nogren som är kommunalråd i Täby kommun. För Centerpartiet är du och är ansvarig för miljöfrågorna i Täby. Och så har vi Mattias Goldman. Känt ansikte i olika miljösammanhang, hållbarhetschef på Sweco och bland annat tidigare miljömäktigaste Sverige för några år sedan. Fortfarande miljömäktig, ska vi undersöka här också. Jag tänkte att vi ska börja med dig Mattias, bara för att du är just den som häller upp vatten nu. Så tänkte jag kolla med dig, du som också har helikopterperspektiv, du jobbar ju på ett företag som är aktivt i många kommuner runt om hela Sverige. Delar du bilden av den här krisen i VA-branschen? Jag delar absolut bilden och skäms över att för en gång skulle ha fått fel. Jag brukar ofta försöka förespå vad kommer i budgetpropositionen från regeringen. Vad kommer vi att satsa mer på? Och trodde att det nu skulle komma en jättestor VA-satsning. Håller absolut med om att det behövs. Hade trott att vi skulle ha fått den redan, att den här samtalet skulle vara onödigt. Men vi behöver härda ut ett tag till. Det är självklart morgondagens stora nyckelfråga för klimat, hållbarhet, cirkularitet. Den här siffrorna som Per levererade här, de känns ju vansinnigt stora, alltså bortåt 500 miljarder och 23 miljarder om året investeringsbehov. Är det någonting som du också ser? Eller liksom hur ska vi förhålla oss till de här siffrorna? Ja, men vi på Sweco räknar också på detta och ser ett enormt investeringsbehov men framförallt en enorm nytta. Alltså det vi ser här är ju en satsning på inte bara bättre dricksvatten utan också på att klara de 17 hållbara utvecklingsmålen, de 16 nationella miljömålen vi har och inte minst klimatmålet. Och dessutom så är det här pengar, till skillnad från mycket annat som man satsar på i klimat- och hållbarhetssammanhang, pengar som i allt väsentligt stannar i Sverige, alltså gynnar den egna ekonomin. Och just nu är det ju extra viktigt att fokusera på hur får vi hjulen att snurra och hur får vi en grönare omstart. Så det ligger vi av mitt i prick tycker jag. Jag tänkte vi ska, det pratades om budgetpropositionen här och då tänker jag mig att Markus blev genast intresserad av att prata om riksperspektivet också ju. Samma fråga till dig, hur ser du på VA-krisen som har, nu använder du inte per ordet kris men jag gör det. Det finns stora utmaningar. Vad kan ni göra från riksplanet när det gäller de här frågorna? Jag tänkte också säga att allt är relativt, jag förstår utmaningarna men jag skulle också vilja tona ner läget kris. Jag tycker också att det finns stora möjligheter. Jag ska kommentera riksplanen alldeles snart. Det första jag tänker på när jag lyssnade på Niklas Axelssons presentation här, det är ju vilka möjligheter det finns. Dels, Sverige är ju ett ingenjörsland och är det något land som gillar kluriga, ja, frågesportsland i Sverige så vi gillar ju utmaningar. Och det är lite kopplat till Per presentation. Vattnet kanske är för billigt, tog jag fast av när jag lyssnade på Per. Men jag ska kommentera det. Det här är ju dagsaktuellt. Vi ska debattera utgiftsområde 20, som det heter, i riksdagens kammare om 2 veckor. Så alla för er som tycker det är intressant, var ligger liksom landet i de politiska skiljelinjerna nu? Så är det bara knäppa på tv om 2 veckor. Får ni se. Vi har ju satsat väldigt mycket. Nuvarande regeringen är ju socialdemokratiskt ledd. Och vi har ju satsat väldigt mycket på miljöpolitiken och även forskningspolitiken. Och jag skulle nog vilja inledningsvis säga att jag ser stora möjligheter utan att gå in på alla utgiftsområden med 1.3 för åtgärder för värdefull natur och vatten och liknande och så vidare. Så säger jag att jag ser stora möjligheter i det här. Och se på Ericsson-koncernen om jag får göra den liknelse med telekommunikation. Sverige är ju en väldigt liten marknad.
marknad. Och om vi tänker på vad vi kan göra med 10 miljoner med lite ingenjörskunskap och liknande, alla kloka idéer, så finns det jättemycket framtida gröna jobb i det här vi bland annat diskuterar idag. Men som sagt, jag har full respekt att vi ligger inom en utmaning när vi kollar, när vi är och diskuterar dagens vattenavloppssystem. Jag stannar där och för nu. Sen har ni säkert fler spännande infallsvinklar och idéer alldeles snart. Ja, du är välkommen tillbaka i samtalet, Marcus, som sitter hemifrån idag. Vilket gjorde att det var möjligt att vara 8 personer här inne. Jag ska säga det, vd, inklusive tekniker, projektledare. Jag tänkte fråga er som jobbar politiskt i kommunerna. Hur ser ni den här krisen? Ska vi börja med Maria? Ordförande i Stockholm Vatten Avfall, största aktören i Sverige på området. Hur märker du av krisen och hur tycker du att man ska lösa den? Ja, men alltså, jag kan ju säga att vi investerar ju jättemycket nu. Vi har oerhört stora investeringar på gång, så att jag känner att vi kanske inte är uppe på de nivåerna som Per föreslår, men alltså, vi bygger en ny avloppsledning och rustar Henriksdal och bygger om Henriksdals reningsverk för 10 miljarder nu. Vi har ett investeringsprojekt för alla våra vattenledningar, vattenreservoarer och vattenverken som kommer ligga mellan 11 och 13 miljarder i investering fram till 2035. Så att, alltså, vi håller på att investera, men vi kanske gör mera. Vi både rustar och bygger nytt, men vi kanske egentligen också har en stor skuld som vi inte liksom riktigt har kommit i fatt med än. Men det är en jättestor press, för att inte nog med att vi har det här. Stockholm växer något enormt, så vi har också väldigt mycket projekt i ny infrastruktur, i ny mark, liksom, att vi lägger nya rör och skapar liksom en ny infrastruktur. Så att det är väldigt, väldigt, alltså, organisationen jobbar på högvarv nu. Liksom. Det är mycket på en gång. Ja, det är det verkligen. Ja, jag förstår. Hur är det i Täby, Annika, när det gäller att möta? Ni växer ju också som kommun. Ja, vi växer ju också väldigt mycket. Så att jag håller med Maria där, att det är många olika projekt på en gång. Men vi samverkar ju då i Norrvatten för vattenhanteringen. Då. Där finns det ju rätt mycket investeringar på gång. Och det är precis som har nämnts här. Det är ju så att de här större investeringarna gjordes ju för väldigt många år sedan, och nu börjar det bli dags för att se hur både kapaciteten ska fungera när vi nu växer, men också att det stora underhållet och hur vi ska hantera det i framtiden. Så att det pågår ju väldigt mycket diskussioner och investeringsdiskussioner, också kunna koppla ihop sig och ha hjälp av andra kommuner och så. Sen lokalt i kommunen så handlar det ju också om att investera i takt med att vi bygger nytt. För att det blir helt nya områden där idag inte finns den infrastrukturen under jorden, så att säga. Så att det är även i Täby på gång väldigt mycket vad det gäller just vatten och avlopp. Men sen handlar det ju också om vanliga, alltså andra åtgärder som rening och sånt, och hantering av dagvatten. Och, ja, det är många olika saker på en gång som är på gång i kommunen och tillsammans med andra kommuner. Där tycker jag man ska nämna att det är en fördel att man jobbar tillsammans flera kommuner och gör gemensamma investeringar. Jag tänkte vi ska komma in på, vi har ju lite grann spaningen inför att vi gjorde det här seminariet var någonstans att den här stora utmaningen finns. Det är lite grann av en perfekt storm, kan man säga, med liksom renoveringsskuld och det tillväxt och dessutom generationsväxling med alla som jobbar med detta, och kommunerna är liksom hårt prövade ekonomiskt i hela Sverige faktiskt. Och någonstans att i den ekvationen så behöver vi kanske inte liksom ta fram grävmaskinerna och göra som förut, utan kanske hitta liksom nya smarta sätt att göra det på. Digitaliseringen revolutionerar alla branscher. Kanske också borde få revolutionera den här branschen och liksom hjälpa den på traven och så vidare. Mm. Jag tänkte fråga Niklas, ni utmanade ju VA Sverige redan på 90-talet med att införa bioteknik, och nu ska ni liksom göra det igen. Ja, hur bemöts liksom när man kommer och revolutionera? Jag tycker mycket har hänt på de här åren, och det känns som var vi än kommer så får vi ett bra bemötande. Det som gör mig lite orolig som miljöinnovatör och entreprenör, det är ju att i en kris så sluter man ofta samman kring det som redan finns.
och att just innovationer under kristider eller möjligheternas tid kanske får hamna lite, så att vi behöver klura ut hur vi tillsammans i VA-kollektivet klarar av att i den här perfekta stormen också ta emot. För vi kan inte, en av de utmaningarna tror jag är att det etablerade får stor plats som det är, och i en kris så får de ännu större plats och man gärna lutar sig mot det som redan har fungerat. I vårt fall vet vi att det inte har fungerat, men det kanske inte syns. Det gör mig lite orolig, och vi måste hitta tillsammans något forum, eller där mindre företag kan komma med innovationer och få det godkänt på en mycket snabbare väg. För då stöter vi på lite motstånd som egentligen inte handlar om tekniken, utan det handlar om annat. Det var intressant att visa den här bilden på häst och vagn och Slam AB, och sen så 100 år senare är det samma grej fast det är en stor lastbil istället, liksom exakt samma sak. Ja. Jag tänker lite grann, när jag själv är på med politik och när Hammarby Sjöstad har blivit färdigbyggt i Stockholm som är liksom miljöområde, och jag träffade då innovatörerna utav de här sopsugsystemen som ju finns verkligen i Hammarby Sjöstad, och det var ju liksom det nya alla snackade om, det skulle exporteras runt om i världen och sådana saker, och då träffade de och så sa jag: det är fantastiskt, nu, är det liksom, nu ligger ni i startgroparna. Och då säger de att ja, men vi uppfann det här för 50 år sedan. Då fanns det sopsugar. Men i Sverige så började det byggas på 90-talet och framåt. Och bara för fyra år sedan tror jag Stockholm Vatten tog beslut om att nu ska alla nya områden i princip förses med sopsugsystem. Ska det behöva ta liksom 40, 50, 60 år? Mattias, vad säger du? Jag tror att det har tagit lång tid, för att vatten har varit en självklarhet i Sverige. Vrider man på kranen så kommer ut dricksvatten, och dessutom i princip gratis. Och regnar det så sköljs det bort och hamnar i kloaker och avloppssystem. Allt det där bara funkar. Så när man säger att det här är ett investeringsbehov eller tar upp möjligheterna, så har det liksom varit som vatten på en gås nästan. Men nu såg vi ju rekordhettan 2018 där det verkligen fysiskt sinade i brunnarna. I Köpenhamn för några månader sedan bara så var det slut på vatten i kranen. Alltså inte bara det vi följde i Kapstaden, utan alldeles in på knuten på oss själva. Och vi får allt mer av våldsamma skyfall som dagens system inte är dimensionerat för. Vilket betyder, och klimatfrågan är ju fruktansvärd, det är vår tids stora utmaning, men det är också en chans att inte ha 50-60 år i ledtider, utan förstå att det här är akut här och nu, som jag tror att vi gemensamt ska ta fasta på. Maria, hur bemöter vi innovationer i VA Sverige? Jo, men alltså, jag tycker väl att vi bemöter inte så bra som vi borde, kan jag tänka. Och jag tror, lite som du var inne på, alltså varför tar det så lång tid? Från häst och vagn till att vi har liksom motoriserat, men det har inte hänt så mycket mer. Men jag tänker att, jag tror jättemycket handlar om att det är så stor, det är så investeringstungt. Man har lagt ner de här rören liksom i backen på 1800-talet. Och vissa av de rören är ju så bra kvalitet så de håller fortfarande. Men då har man liksom också låst in sig i ett system, i en infrastruktur som är väldigt svår att liksom ändra på. Och bara i det liksom dämpar ju innovationskraften, tänker jag. Liksom. Därför att, för det är svårt att ändra på det. Men jag tänkte bara säga, liksom, det som är positivt, det finns ju möjlighet. Vi ska ju prova att lägga nya rör i norra Djurgårdsstaden, där vi ska prova att leda det som kallas för svartvatten, alltså det som kommer från toaletten, och eventuellt se om man kan ta matavfallet ner i det röret också. För där har vi ju näringsämnen och liksom energi. Att vi ska kunna föra det i ett separat system och behandla det och utvinna så mycket som möjligt och få en renare fraktion. Och sen ta det som man kallar för gråvatten, när man duschar och diskar och så vidare. Ta det och kanske se om man kan cirkulera det och värma, få ut värmen av det på plats. Och sen kanske man kan, men inte så dyr reningsteknik, göra det till så kallat tekniskt vatten. Så man kanske kan vattna med, man kanske kan, rören behöver spolas. Man kanske kan använda det till biltvättar. Liksom. Prova i alla fall. Nu blir det här ju bara ett litet område. Det kommer bli något som heter Lovudden i norra Djurgårdsstaden. Och testa där om det går. Det har ju gjorts fler sådana liksom, försök i Sverige. Men H+-projektet är liksom en likadan i Helsingborg. Ja. Så att, ja, men det är otroligt. Alltså därifrån sen för att det ska implementeras. Alltså, jag vet inte om man kommer uppleva det själv. Liksom, men det är ett otroligt trögt system på det viset. Och, ja. Vad säger Per? Trögt system? Är det någonting som vi behöver ta itu med? Du var väl inne lite grann på ledarskap och sådana saker också? Ja,
precis. Ja, men det tror jag nog. Men jag tänkte på det här, varför förändra och investera i någonting som fungerar? Varför lösa ett problem som inte finns? Så jag tror att det finns en jättestor poäng i det här som Mattias är inne på. Det vill säga att nu börjar ju förändringstrycket. Det är nästan som man önskar att den här sommaren 2018 skulle komma igen. Det får man inte säga till de bönderna som faktiskt var tvungna att nödslakta. Men liksom, det gör att då är problemet här. Och då blir det intressant att också fundera på andra typer av lösningar eller nya lösningar. För man ska ha lite respekt också för, jag delar absolut den här liksom problemet i att få till innovationer. Men det är också väldigt mycket pengar. Och med respekt mot det som sitter som politiker som då ska fatta beslut på kanske 10 miljarder. Och då vill man ju, ja, vi har en fiffig lösning här. Ja, jag vill känna att jag behöver mer än en fiffig lösning. Jag vill veta att det här fungerar. Och här någonstans så har vi det här stora, svåra dragspelet ibland, tror jag. Att våga testa i lagom storlek för att ta nästa steg och nästa steg. Och det är inte alltid svart och vitt. Ibland så kan man känna att vi har ett beslut att göra på 10 miljarder. Och då vill man ju inte chansa. Utan man kanske finns andra delar som man kan liksom plocka ut och faktiskt ha en liten experimentlåda och våga prova och testa och utveckla. Och det tror jag är en jätteutmaning, särskilt när vi sitter i det här systemperspektivet som Maria var lite grann inne på. Och då tror jag att liksom när man tänker sig nya stadsdelar som växer upp, varför kan man inte som kommun då ställa kravet på exploatören att när ni exploaterar det här så är det inte bara att ni får mark att bygga ut, utan ni ska göra det med de här typen av lösningar. Ni ska ha cirkulära system, ni ska återanvända vattnet in i från duschvattnet in till värmesystemet. Och där kan man liksom skapa sina egna infrastrukturer i kombination med det offentliga och kommunala som då handlar om infrastrukturen under mark då. Vad säger Marcus ifrån nationella perspektivet? Finns det någonting som ni kan göra där för att öka på experimentlustan eller driva på för mer forskning och utveckling i kommunerna? Eller kan ni hjälpa till med pengar? Absolut. Forskningspropositionen är ju på gång nu och regeringen har ju redan avsatt pengar för det. Och återigen, Sverige är ju ett forsknings- och innovationsland och samtidigt är vi ett exportland. Så att jag ser ju, jag förstår problematiken och utmaningen, men återigen, jag väljer att se det här ganska optimistiskt. Timingen är väldigt god och jag vill ju lyfta fram två saker som panelen har sagt nu. Dels Maria nämnde ju Henrik Dahls bygget i Henriksdal. Jag var ju hälsade på det för ett tag sedan och det är ju, om jag minns rätt, världens största avloppsreningsverk med membranteknik. Och det tycker jag är jättekult. Kanske inte alla i publiken, men sånt där går jag igång på. Och sen Mattias nämnde någonting som vi människor ofta glömmer. I Sverige vi har ju fastställt en bred parlamentarisk, med bred parlamentarisk enighet då har vi ju fastslagit 60 miljökvalitetsmål, precis som Mattias nämnde. Hälften av de här målen, av de här 16, det handlar på ett eller annat sätt om vårt vatten. Och det är ju egentligen väldigt mycket om man tänker på att vattnet är ju en så stor del av våra miljöutmaningar. Och ur ett riksperspektiv igen då, lyft upp till riksdagshuset, så kombinationen av Sveriges utbildningspolitik, offensiva miljöpolitik, och det är jag som socialdemokrat bottnar ju ganska tryggt i att vi gillar ju miljö och innovationspolitiken väldigt mycket. Så är jag hoppfull. Men med det sagt så vill jag inte på något sätt förminska det Per säger om den generationsskulden vi har i dagens vattenavloppssystem. Den bör vi hantera. Men om vi tittar på längre sikt så är jag hoppfull när jag lyssnar på Niklas och alla exportmöjligheter vi har, de här gröna jobben. Annika, som ju sitter och styr i en lite mindre kommun än Stockholms stad. Mm. Hur ser förutsättningar ut för er att driva experimentlusta och testa nya lösningar? Jag tycker nog att vi har provat på lite olika saker. Nu senast så går vi nu live med Bioterias lösning för några skolor i Täby. Och det känns ju jätteroligt. Men jag tror att om man kan både vinna miljö, för miljön och klimatet vinning och ekonomisk vinning, då tror jag att det är lättare att få en vilja till att faktiskt prova lite nya saker och vara lite innovativ.
Jag kan ju nämna ett annat exempel som vi gjorde för några år sedan. Vi har ett åtgärdsprogram för varje sjö i kommunen och försöker då jobba med det. Då kan det vara olika åtgärder för olika sjöar. Och då handlar det ju om att titta på det också. Då tillför vi flera, till exempel dagvattendammar. Vi har också ersatt ett kemiskt reningsverk som vi hade i en lokal sjö till att vi har gjort så kallade våtmarker, konstgjorda öar i sjön. Som där växt, man planterar växter och där det då renar i sjön. Och lite som extra plus då så har man sparat både pengar för det här som ersatt det här. Sen har det blivit lite häckningsplatser för fåglar på de här öarna. Så att man har fått både ekonomisk vinning och miljömässig vinning. Och då tror jag att det blir lite enklare att prata om innovationer. Att säga att man vinner på två sätt. Sen är det klart lite grann det som Maria säger. Vissa saker är ju svårare att gå på som alltså är ett större perspektiv. Men sen är det ju också så med oss kommuner att vi vill ju gärna se goda exempel. Och jag tror att om vi är några kommuner som vågar göra lite olika saker på olika miljöfrågor så tror jag att man kan få lite ringa på vattnet och så kan man hjälpa varandra, ge lite input och så säga att, och får man då fungera på olika ställen och bra exempel, ja då kan det här sprida sig. Så det tror jag är en framgångssaga. Så vi kunde visa på både ekonomi och miljö och att vara ett gott exempel. Mm. Vad säger Mattias? Är det drivkrafter som räcker? Jag säger att det låter ju här som att det är någon slags experimentverkstad vi föreslår, men så är det ju inte. Det du berättar, Annika, är ju så som naturen har fungerat i miljontals år. Det stora experimentet som jag är superrädd för är att se hur länge till håller dessa rörledningar. Hur länge till klarar vi att bomma 14 av 16 svenska miljömål? Och hur mycket kan vi fucka upp klimatet utan att vi sabbar vår egen civilisation? Det är det som är experimentet. Det vi pratar om här är att rädda hem vad som räddas kan. Vad säger Per om drivkrafterna? Vad tror du man kan, just det här med goda exempel, det kan man ju sprida ett exempel inom ramen för er verksamhet. Mm. Men kanske också liksom att en kommun, om det har prövats i en kommun så kanske man inte behöver pröva det på alla ställen innan det liksom slår igenom på bred front. Kan man hitta liksom något sätt att sprida den goda kunskapen och även forskningsresultat är det faktiskt det handlar om ibland? Absolut, jag skulle säga att det görs. Det görs väldigt mycket bra saker. Ta Simrishamn, en ganska liten kommun som har ställt om sitt reningsverk till att faktiskt vara ett återvinningsverk. Där man tar vatten, istället för att rena bort kväve och fosfor som är liksom grundtanken med reningsverket, så skjutsar man ut där till äppelodlaren i Kivik som får ett vatten då istället för dricksvatten som har vattenbrist i vanliga fall och innehåller de näringsämnen man behöver. Så det görs jättemycket bra. Men jag tror också att man ska vara, liksom, ha respekt för att det här är ju en grundläggande... Rom nämndes här tidigare. Och en av anledningarna till att Rom faktiskt var en fungerande civilisation var att man hade liksom koll på sanitet, hygien och vatten. Och det kan låta liksom så här högtravande, men vi måste få kläm på det. Vi har fem varv runt jorden sträcker sig våra ledningsnät idag. Det är inte någonting vi bara kan kasta bort och liksom innovationer nya, utan däremot så kan man koppla upp det och fundera på okej, när tror vi att det här går sönder? Jo, i februari 2023. Ja, men då åker vi dit och lagar det i januari 2023 istället. Det går att göra. Så jag tror man måste hitta sätt att kombinera det nya och det gamla. Plus att våga testa till exempel sådana här lösningar jag varit inne på. Ha lite mod att testa. Men måste ha respekt för att det är ganska stora, kraftfulla infrastruktursaker som bara måste fungera. Niklas, vad säger du när du hör detta? Jag tycker det låter bra. Jag tror att vi är på väg åt rätt håll. Jag tror att det kommer gå bra. Jag är hoppfull. Men jag tror att vi behöver också som kollektiv vara ödmjuka från att alla innovationer kan inte komma från det etablissemanget. Utan små innovationsföretag måste få plats på samma sätt. Jag tror att det har visat sig i historien på alla olika områden att det kommer därifrån. Det är det ena. Och sen tror jag att... vi måste våga göra fel. Vi har inte tid nu att göra det perfekta, långsiktiga, utan vi måste våga misslyckas lite grann och ta det lite ledsen. Jag provade något nytt och det gick lite åt skogen. Och det kan vi rätta till. Vi måste ha lite mer mod och en attitydförändring kring innovationer. Och sen så till er politiker på riksnivå så är det så här, vi behöver inte utveckla speciellt mycket mer.
vi behöver inte lägga så mycket pengar på forskning, utan om vi kunde lägga mer pengar på att få ut den tekniken som finns, så skulle vi nå mycket snabbare. Ja, men vi behöver inga pengar till forskning. Vi behöver pengar för att hjälpa oss att ta oss ut och bryta igenom gamla barriärer så att tekniken kan få plats. Det är många med oss. Så om det gick att balansera upp liksom en del av den där pengen som läggs på forskning till få ut det i implementering, så hade det varit bra. Vad säger Maria, när Stockholm Vatten och Avfall gör experiment, kan du identifiera liksom vad som ledde fram till att man vågade köra, så att man kan göra det fler gånger och kanske också släppa in näringslivet i den här experimentverkstaden? Ja, som jag tycker är någonting positivt med experiment. Ja, men absolut. Jag tror att mycket handlar ju om att man är ganska, eller har varit väldigt konventionell, kan man säga. Man har liksom bara kanske, eller mest tittat på innovationer som har rört själva bastekniken. Man har liksom, man kör på gamla system lite så, och kommer det innovationer där så har man liksom kört vidare. Kanske som alltså mer förbättringar. Jag menar, vi har, som Per var inne på, vi har ett AI-system nu för att titta på liksom, vad kan rören tänkas gå sönder och så vidare, som är liksom självlärande. Och det är ju baserat på det system vi har, att vi har rör som ligger liksom. Och jag tror, alltså jag känner igen det, men jag tror att Stockholm Vatten börjar bli modigare med att ta in nya innovationer. Men man har varit mycket att titta på, man vill gärna, alltså som det här, vi har ju varit en del i det här makro, heter det som H+ är en del av, och som Norra Djurgårdsstaden med de här sorterande avloppssystemen. Men där har ju väntat och sett hur har det gått för de andra. Alltså vi har ju inte satt, alltså vi har inte börjat gräva ner än. Så det här visar lite på den här väldiga försiktigheten. Jag tror att det handlar om att det, man ser att det är så stort liksom, att gör vi någonting så ska vi vara på säkra sidan. Och jag tror att vi måste komma bort ifrån det där lite grann. Våga testa lite mindre skalor, vara liksom lite mer lättfotade. Även om man inte behöver ändra hela organisationen, men ha en liten del som vågar lite mer. Det tror jag är jätteviktigt. Och nu har vi ju liksom nya bolagsmål som jag tycker är väldigt modiga. Så vi ska vara resurspositiva till 2030. Vi ska jobba med innovation. Vi ska vara ledande inom VA och avfallsbranschen till 2025. Så vi måste upp på tårna. Och där i ligger ju jättemycket att ta till sig ny innovation. Så att jag hoppas att vi kommer att bli bättre på att testa innovation. Och vi är vana vid samma, när det är stora saker, stora anläggningar, dyra grejer, att vi kan liksom leka med decennier. Men som, om man ska liksom ta scenariot från Per här, så är det ju, det finns ju inte de horisonterna, utan det är ju liksom kommande år vi måste göra stora förändringar. Och digitalisering knackar på dörren. Korta inlägg nu, vi har några som vill säga någonting. Men Marcus, du räckte upp handen. Där är du. Jag ska avslutningsvis återanknyta till ett ord på två bokstäver som Per nämnde inledningsvis, och det är EU. Och det är inte att jag ska göra en lång utläggning om EU och EU-politiken nu. Jag gör av plikt, för jag sitter även i EU-nämnden, men jag vill avslutningsvis säga att det är väldigt mycket på gång just nu. Det var en god vän till mig som sa att samhället kanske aldrig kommer vara så här långsamt i förändringstakten som vi är nu. Med det menar han, kompisen Jonas, att det kanske bara går ännu snabbare. Inom EU just nu, på några sekunder, så har vi jättestrategier på gång nu i form av gröna given, som egentligen är en paraply av olika strategier. I det så ingår cirkulär ekonomi, vi har industristrategi, mineralstrategi och allt. Så att det är väldigt mycket på gång, och det är möjligheter, skulle jag vilja säga, när vi en hel kontinent riktar och fokuserar samtidigt. Och det gäller lite för oss politiker och i samhället att fånga ner. EU är inte där borta, det är inte Bryssel. Det är inte någon annan, utan det är faktiskt vi också, så att vi är lite nyfikna på vad som sker. Så att där avslutar jag. Nyfiket får bli avslutande sista ord. Tack. Tack, och det blir nästan sista orden. Vi har en halv minut kvar. Jag tänkte bara dra ihop säcken lite grann tillsammans med Niklas. Vi har diskuterat frågan, den verklighet som ni från Bioterra rör er i. Ni är helt beroende av att det finns en öppenhet för att tänka på nya sätt. Vad skulle du vilja skicka med de här aktörerna när de går härifrån? Det sista man skulle vilja säga är att om vi bara lyckas med en sak, och det vore att kunskapsdela. Att när vi har lyckats med någonting i Täby, att det är snabbare går, att ni har ett jättestort ansvar i Svensk Vatten framöver, om det ska gå fortare, att få ut de här lyckade experimenten. Så vi ser också det, i de små kommunerna så går det nästan snabbare. Så att
För att om man större risker så det går lite fortare. Kunskap hela snabbare. Om vi kunde hitta ett sätt att få ut den så tror jag att vi skulle nå jättelångt också. Och ni sitter i alla resurser att dela. Men Mattias jobbar ju på en stor konsultbyrå som jobbar med hela Sverige och kanske mer därtill. Jobbar ni också med att dela mer av best practice? Ja, det försöker vi göra. Vi har till exempel något vi kallar Urban Insights som i år har tema klimatanpassning som är väldigt väl relaterat till vattenfrågan. Och vi blir ofta lite ledsna när det stannar vid projekt som vi vet avslutas och där vi vet att kunskapsöverföringen ofta är dålig. Så vi vill go big or go home, så är det vattenfrågan nu. Ska vi klara miljömålen, hållbara utvecklingsmålen, klimatmålen, så gäller det att skala upp detta snabbt. Ja, har vi skapat en sense of urgency här? Vad säger Annika? Ja, tycker jag. Ja, bra. Då går vi hem och så går vi och släpper in innovatörerna, tycker jag. Eller hur? Ni som har varit med och tittat också. Vi har förbrukat vår timme. Tack så mycket till panelen som var med och samtalade här. Jättespännande. Det här är en fråga som kommer ligga allt högre upp på inte minst de kommunala agendorna de kommande 20 åren, som Per sa. Så vi kommer säkert få stor anledning att återkomma till detta. Söka mer information, det kan man göra. Man kan gå in på Bioteras hemsida för man veta mer om era produkter. Ni har tagit fram en ny film också, tror jag, ja, som man kan titta på där, som förklarar fettet i samhället och besparingarna man kan göra. Stadsutvecklingsdagarna.se, där kan ni titta på det här seminariet igen eller dela det till era vänner och kollegor. Ja, det var ungefär det. Stort tack panelen, stort tack för att ni var med och tittade där hemma. Och det går fortfarande möjlighet att skriva kommentarer på YouTube och Facebook. Vill ni skicka med någonting så gör det där, så lovar jag och de andra här att läsa det också. Jag skickar det vidare. Tack så mycket för idag. Tack så mycket allihopa.